kallas i hela Vintergatan. Tidigare försökte vi använda den på själva, Henrik. Men det slutade bara med otrevligheter. Ja, P.O. blev spritt språngande tokig. Så numera används den bara för översättning. Du kommer få veta mer om sanningsperkulatorn när du behöver översätta vad en annan varelse säger. Okej. Hejsan. Det här är ju första gången du kikar närmare på blåskåpet. Så jag tänkte att det kunde vara på sin plats att jag berättar lite om den här grejen. Ja. Det är alltså i blåskåpet vi ska sätta in de organismer vi förhoppningsvis kommer att hitta på olika ställen i Vintergatan. Varför måste då organismerna vara i det blåskåpet? Jo, de kommer ju från olika planeter. Och varje planet har sin speciella miljö. För att organismerna inte ska vissna eller börja må dåligt så behöver de vara i en miljö som liknar den på deras hemplanet. Blåskåpets olika fack har gjorts i ordning så att de passar de olika organismernas behov. Fiffigt va? Än så länge har vi inte hittat några organismer, men jag ska ändå visa hur man gör för att placera organismerna här. Det är enkelt. Först klickar du här för att få fram skeppets förråd. Sen letar du upp organismen i förrådet och drar den med musen till den plats i blåskåpet som verkar passa. Om organismen passar på det ställe du dragit den till kommer du se en grön ram runt den platsen och då är det bara att släppa organismen där. Om organismen inte verkar passa på det ställe du trodde, då får du helt enkelt prova med en annan plats till dess du hittar den rätta platsen. Okej. Hej! Du har tänkt besöka maskinrummet, va? Okej, då ska jag ge dig lite info om det här stället. Först måste du klicka på maskinrummets dörr för att gå in där. Du kan göra det nu. Ja. Glenn. Yeah, Glenn is the man! Hey, kids. Jag menar, bra val. I maskinrummet finns det förstås inga organismer. Men här inne kan du träna på att styra oss så att det går ännu bättre när vi ska gå ner på en planet för att hitta organismer. Någonstans i maskinrummet finns också sköldgeneratorn. Och det är där du ska placera kristallerna som vi har om du hämtat några sådana på en kristalloid planet. Då blir skeppets sköldar bättre. Det är lite svårt att beskriva exakt hur sköldgeneratorn ser ut, men du kommer att märka när du hittar den. Den blinkar och låter väldigt speciellt. Det är bara att klicka på den då du hittar den. När du vill lämna maskinrummet är det bara att springa tillbaka till den här platsen och klicka på dörren här. Om du vill att jag berättar om maskinrummet igen, klickar du bara på mitt ansikte i panelen. Okej, så här styr oss på planeten. Använd vänster och höger piltangent för att gå framåt och bakåt. För att hoppa, klättra uppåt eller gå genom dörrar använder du uppåt piltangenten. För att krypa, ducka eller klättra neråt använder du neråt piltangenten. När du vill springa fortare eller hoppa högre, då håller du ner skifttangenten. Genom att trycka på mellanslagstangenten kan du till exempel trycka på knappar eller dra i spakar. Om du har användbara prylar i förrådet behöver du bara klicka på en av dem med musen för att använda prylen. Om den inte går att använda på den plats du befinner dig, då kommer ingenting att hända. Om du någon gång vill ha instruktioner för styrning av oss på planeten igen, då klickar du bara i panelen på mitt coola ansikte. Okej. Oh, fett high tech. Oj, gjorde det ont? Oops. Här kanske. Yes. Vad är det nu detta? Vad är det?
Ah. Praktiskt. Superbra! Oops. Superbra. Mm. Ah, sköldemulatorn. Okej, du har hittat sköldgeneratorn. Du ser att det finns några fack med kristaller här. När kristallerna används i sköldgeneratorn förlorar de mer och mer av sin färg. Och du ser kanske att vissa av kristallerna här inte är helt fulla med färg. Om en kristall har jättelite eller ingen färg alls kvar är det dags att byta ut den. Börja med att klicka här för att kolla om vi har några kristaller i förrådet. Okej. Nope. Gick inte så bra. Ja. Ifall du vill att jag ska upprepa informationen om sköldgeneratorn, klickar du bara på mitt snygga ansikte i panelen. Så nu gick det. Nope. Silver och guld. Där hade vi. Men de här behöver ju inte se det ut som. Så, fuck that. Ja. Oj, oj. Shit, Usain Bolt nästa. Se upp där! Åh, gud. Förlåt, Glenn. This looks good. Det här är alltså solsystemsnavigatorn. Knepigt ord. Solsystemsnavigatorn fungerar lite som en autopilot. Man bestämmer vart skeppet ska åka i solsystemet och sen åker skeppet automatiskt dit. Praktiskt, va? På vägen till en plats kan man dock träffa på en del mer eller mindre trevliga saker som gör att man måste styra skeppet manuellt. På skärmen här ser du det solsystem vi befinner oss i för tillfället. Genom att gå med muspekaren över olika saker på skärmen får du information om dem. Den lilla blå rymdfarkosten är vårt rymdskepp. De större kloten som syns är antingen vanliga planeter eller kristalloidplaneter. Till kristalloidplaneterna kan man flyga för att skaffa olika kristaller som behövs i skeppet. Du får veta mer om kristallerna av Glenn om du går till maskinrummet. Om du befinner dig i centrala solsystemet kan du också se macken, Bänkes handelsstation och rymdskeppsverkstan där ute i rymden. Någonstans finns ett eller flera svarta hål. De svarta hålen ser ut som spiraler som är alldeles svarta i mitten. Och de används som genvägar till andra solsystem. Åk till ett svart hål för att ta oss till ett annat solsystem. Om det finns andra främmande rymdskepp i närheten så symboliseras de av en röd rymdfarkost. För att flyga till en annan plats i solsystemet klickar du bara på den platsen på skärmen. Prova om du vill. För att gå tillbaka till kontrollpanelen klickar du